Välkommen till Nya Talltullen, som är en del av Katrineholms stråk. Under hösten har Talltullen genomgått en stor förändring. Den gamla trafikplatsen har omvandlats till en välkomnande Katrineholms-André med fokus på lägre hastigheter, trygghet och säkerhet för alla som rör sig här. I Nya Talltullen hittar du numera två stycken rondeller, en större och en mindre. Här har idag trafiken möjlighet att färdas in i Katrineholm på ett lugnt och säkert sätt med mindre förvirring och mer trygghet än tidigare. Här hittar du också nya och säkra utrymmen för dig som går eller cyklar. Talltullens nya belysning ökar även tryggheten för dig som rör dig i området. Nu är det vinter och i väntan på grönskan kan du njuta av den vackra julbelysningen. Till våren kommer nya Talltullen att förvandlas till en grön oas med blommande körsbärsträd och växter mitt i centrala Katrineholm. Det tror vi är något som alla katrineholmare ser fram emot.